I förra videon så hittade pappa Hey sin dotter Felicia och deras granne Frans. De hade blivit inlåsta på ett lager utanför Brookhaven av tre skurkar. En clownskurk, en Barbie-skurk, en hotellchef och en skurkpolis som de har lyckats fånga. Nu står pappa Hey utanför polisstationen och väntar på att polisen ska komma med en bil så de ska fånga alla skurkarna. Och kommer polisen snart med den där bilen han skulle komma med? Vem är det där då? Hallå, hej? Hej! Hej, vem är du? Jag är en alv. Vilken cool fyrhjuling du har. Jag vet. Vad heter du då? Jag heter pappa Hey, men alltså jag är precis på väg att bli upphämtad av en går polis. Går allt okej här? Jaha. Ja, den här alven, eller jag vet inte vad, det är någon cool tjej. Oj, nu kommer polisen. Ja, bra. Jag måste dra. Okej. Okay. Ja. Vad kul att ses. Jag ska faktiskt också prata med polis. Ja. Kom igen då, polisen. Vi ska upp i området där precis bakom oss. Okej. Okay. Ska ut till clownens hus? Ja, precis. Det är ju här borta. Ja, alltså, det känns konstigt att tro att han är en skurk, för han brukar liksom uppträda på skolan och sådär, men det måste ju vara han. Det är den enda clownen som jag känner till här i Brookhaven. Där uppe är det blåa huset, där med ballongerna. Oh. Kör dit, och där är hans randiga bil också. Alltså, det måste vara han. Okej, okay, vi går och knackar på då. Jag måste bara parkera lite fint. Ja, gör det. Jag går och knackar på här. Va? Vilka är det där nu då? Åh nej, det är den där polisen och pappa Hey. Ja, det är bäst jag öppnar. Jaha, hej. Vad vill ni då? Alltså, vi tror att det är du som har tagit barnen i Brookhaven. Stämmer det eller? Nej, det är väl klart att det inte stämmer. Var har du fått det ifrån? Men du är misstänkt, så du får nog följa med i bilen. Men vadå? Varför är jag misstänkt för? Sluta håll på. Du får följa med och så får vi gå på en... Får vi göra en sån här... När vi pratar med dig så... Ett förhör? Ja, ett förhör just. Okej, jag följer väl med då. Du kan gå och sätta dig i bilen. Du där. Kommer se att jag är oskyldig. Ja. Det där gick bra i alla fall, polisen. Okej, nu sitter ju han i bilen där så jag får väl hoppa på... Kan jag hoppa på här bak på den här också eller? Ja, nej men jag springer ner av polisen. Det är ändå ganska nära. Ja, okej. Okej, bra. Okej, nu har vi både clownen och den där polistjejen har vi fått tag i nu. Nästa som vi ska få tag i, det är den där hotellchefen då. Men jag undrar vad han håller hus nu. Kanske att clownen och polistjejen vet då. Så, bra. Nu får han gå ut därifrån. Så, nu får du komma ut. Ja, jag kommer väl då. Och då kan du följa med här. Ja, du pappa Hey. Du skärper dig. Och vem är det här då? Kom med, du kan du strunta i. Ja. Ja, kom då. Ja, jag följer med dig. Sluta tjata så mycket. Och här ligger ju din kompis också. Nej! Polis! Polisskurk, vad gör du där inne? Sofia! Både från de dörrarna. Nej, hur kunde de låsa in dig? Nu ska du komma hit. Ja, tjat polis. Gå in här. Okej då, det här går inte bra för oss. Åh nej, nu både jag och skurkpolisen i fängelset. Hej då, hoppas du har så trevligt där inne. Gick det bra polisen? Är han fast i fängelset nu? Bra, jag ser att han sitter där inne. Och nu måste jag tyvärr sätta mig och jobba lite. Eller är det något mer vi ska göra? Ja, vi måste ju ta de andra också. Alltså, vi måste ju ta han på hotellet. Sen är det den där som min dotter Felicia kallar för Barbie-skurken. Ja, okej. Okay. Kom då. Så vi har några kvar. Ursäkta. Ja, vad är det? Jag skulle vilja behöva hjälpa med räkningar. Nej, va? Hos polisen? Men det är ju inte sånt vi gör. Då får du gå till någon annan. Ja, polisen brukar inte hjälpa till med räkningar. Jaha, okej, hejdå. Vem är polisen som står här ute då? Jag vet inte han. Ja, god dag, hej. Hej, vad gör du här? Ja. Är det en kollega till dig eller? Jag kollar läget här. Nej, jag känner faktiskt inte igen han. Är du från en annan stad eller? Nej, jag jobbar här. Jaha, gud vad mycket nya kollegor du har. Jag har aldrig sett han förut. Nej, okej. Okay. Ja, vi kör till hotellet nu då. Ja. Ska vi se, vart är det någonstans? Ja, där uppe. Du måste köra upp förbi clownens hus då, där uppe i hotellet. Men hur du, ska vi inte ta en större bil förresten? Större bil? Ja, vi får ju inte plats allihopa i den här. Alltså om vi ska fånga, om man är där så vill vi ju fånga något och ta med en tillbaka. Ja, det kanske är en bra idé. Ja, men ta en större bil då. Mm. Jag kan parkera den här. Ska gå och hämta den? Ja, gör det. Jag väntar. Okej, vi kan kolla.
Hej, hur länge har du jobbat här då? Jag vet faktiskt inte. Va? Vet du inte hur länge du har jobbat? Jo, förresten, jag har jobbat i en månad. En månad? Ja. Men, och din kollega känner inte igen dig? Nej. Vi har faktiskt inte träffats förut. Jag känner faktiskt inte igen den heller. Ja, men jag har hört talas om den. Ja, trevligt att prata med dig. Ja. Måste jag sticka tack. Igen. Trevligt själv. Hej då. Ja, den här bilen är ju perfekt. Bra. Ja. Ja, kör upp till hotellet nu då. Nu hoppas vi att det går bra där uppe. Ja. Okej, där men, uppe har du någon barn eller? Ja, det vet du väl att... Ja, just det. Felicia. Det är henne väl leta efter hela ja, tiden. Ja, jag har lite dåligt minne. Ja, jag märker det. Ja, men det är kanske därför du inte känner igen dina kollegor. Vad är det som har hänt? Kolla! Vänta, stopp. Vi kan inte köra upp här med bilen. Alltså, det här måste ju varit något skurken har gjort. Kom. Alltså, vad har han gjort? Det är liksom fullt med hinder här så en bil inte kommer fram. Okej, vi måste vara försiktiga nu. Kom nu. Ja, jag kommer. Hallå, vänta! Vadå, vänta? Vad gör ni? Ni får inte komma hit. Jo, det får vi visst. Nej, kom, det får ni inte. Jo, men vi måste fånga en skurk här uppe. Hallå, ni får inte komma hit. Kolla, det här är polisen. Vi är här, det är polisen som är här. Va, vad håller ni på med? Ja, det är en skurk här uppe på hotellet. Jag tänker ringa polisen. Nej, men jag är polis. Men ni får inte bara klampa in här. Det får vi visst. Nej. Okej då. Ja, polisen måste ju få gå in även om den bygger. Åh, oh, gud. Du var sträng han var. Okej, nu måste vi försöka komma in. Vänta, jag har en idé. Vadå? Vi klär ut oss till gäster. Till gäster? Ja. Och jag såg han där uppe. Han var där uppe. Då förstår han ju inte att vi är poliser. Okej, vi klär ut oss till gäster då. Och jag har faktiskt lite kläder med mig. Ja, det är bra. Alltså, vad tog du för något? Jag tog på mig den här kostymen. Tror du inte han känner igen oss nu? Nej, och jag känner knappt igen dig. Ett par andra glasögon och så tog jag en peruk och en annan tröja. Ja, bra. Hej, hej! Hej! Vi skulle vilja bo på hotellet här. Jobbar du här? Ja, jag vet inte. Jag tror inte att det är så bra idé. Alltså, det har stängt så här. Ja, alltså fast... det är lite... Det, jag mår faktiskt inte så bra. Men vi har bokat rum här. Så vi måste få komma in. Är chefen här eller? Men chefen har inte hört något om det. Ja, men kan vi prata med chefen då? Dig in då. Ja, tack så mycket, tack. Ska vi se. Oj, gud, är det något som är trasigt här? Va? Ja, jag vet inte, det händer lite konstigt. Gud, elen verkar gå. Kom, vi går upp en våning och ser om man är här. Ja, vi går upp och ser om vi hittar din chef då någonstans. Oj, gud. Men gud, vad händer? Hallå, polisen! Ja, jag är här uppe. Vad är det som händer? Skynda dig. Vad är det som händer? Gud, alltså, det känns som att hela hotellet håller på att rivas. Vad ska vi göra? Jag vet inte, vi måste hitta han fort. Vart är han? Han har gömt sig någonstans här säkert. Och inte här. Alltså, vad är det som händer? Han verkar gilla någon fälla för oss. Han var inte där, va? Han är här! Han är här, jag hittar han! Är ni vill mig? Bra. Vi skulle vilja bo på hotellet. Vad är det som händer? Vi kan inte låtsas nu, polisen. På med handklova på han bara, fort! Okej! Vi måste ut härifrån. Sätt på han handklovarna. Okej, bra. Bra. Kom följ med oss nu. Vad är det som händer? Så vi skyndar oss ut härifrån. Vad är det du har gjort med hotellet? Försökte du förstöra hela oss, eller? Vem tar ni fast? Kom, gå ner. Ner. Kom med här. Ja, kom hit. Skynda du ska dig. Med. Det är fara. Den här vägen. Vi måste ut. Skynda dig, hörni. Fortsätt. Vad är det som händer med hotellet? Alltså, har du gillrat hela hotellet med bomber, eller? Fortsätt ner med dig. Så där, hoppa in i baksätet på den där polisbilen nu. Du ska in i fängelse med dina vänner. Va? Vad har jag gjort er? Vi vet vad du har gjort. Vet vad jag har gjort. Vänta, ni tog vänta. Fast mig förut. Ja, kör till fängelse. Ja, men och jag du rymde. Är ju fri nu. Ja, nej, det var som... Du blev utsläppt av den där polisskurken. Alltså gud, kolla, hela hotellet bara brinner ner. Hjälp! Kör nu. Oj, nej, det är en som behöver hjälp. Vadå, nej, någon som behöver hjälp? Åh gud! Hoppa in i våran bil. Okej, kör ner nu. Vad ni gör fel nu? Vad du gör fel? Vi är ju inte fel. Vi vet att du är inblandad i det här. Du tar ju fast mig. Fy, vi är typ så säkra. Elakt. Du ska bara till häktet.
Fick ju komma ut. Jag har egentligen inte gjort något ont. Så ut med det nu. Kom nu. Du ska också in i fängelset där. Så går du in med honom, polisen. Ja, jag har inte gjort något mera barn. Sätt han i förhörskällan. Kom jag nu bara. Okej, bra. Nu har vi tre av skurkarna fast. Skurkpolisen, clownskurken och den här hotellchefen då. Kom nu. Nu är det bara Barbie-skurken kvar. Nu kommer du. Varför gör ni så här? Vem är det nu som kommer då? Kom med nu. Ja, säg inte att det... Nej, är det hotellchefen som kommer nu? In här. Vad har hänt, hotellchefen? Vad gör du här? Jag har ju inte gjort någonting. De bara tar fast mig. Vi är oskyldiga. Sluta med det här nu. Hoppas ni har det trevligt där inne. Du kommer ångra det här, polisen. Sådär, nu har jag bytt om till mina vanliga kläder. Jag med. Ja, vad bra. Nu måste vi fundera lite. Alltså, den här Barbie-skurken då? Det är den sista skurken som är kvar nu. Och jag tror att hon är chef. Ja, hon är nog chef för de här skurkarna, ja. Men var tror du hon kan vara någonstans då? Jag har ingen aning, men vilken bil tycker du att vi ska ta? Vi får väl ta den stora igen. Ja, okej. Jag bara in då. Okej, vad ska vi åka om vi ska få tag i henne? Va? Oj, vägen men, är avfärrad. Vad har hänt med vägen? Alltså, vi körde ju precis förbi här. Ja. Vänta, vi pratar med dem. Hallå? Hallå? Hej, vad är det som har hänt? Vi måste göra om vägen. Men bara helt plötsligt, vi åkte ju här för typ 2 minuter sedan. Ja, det är folk som har krockat ner i de här stora högarna. Gud, jag ser ju att alltså, vägen är helt förstörd. Det är ju rör som sprutar och... Ja, därför får ni inte åka här. Nej, jag förstår det. Men, hör du? Och helst inte på den där vägen också. Alltså, vi kan väl passa på att fråga dig. Vadå? Alltså, du har säkert sett på nyheten att det har försvunnit barn i Brookhaven. Nej, jag kollar inte på nyheten. Nej, okej. Men i alla fall så har det varit lite olika skurkar och vi har fångat några av dem. En som var hotellchef. Ja, hotellchef på det där Drake's dyra... Hotell. Ja, där har jag bott flera gånger. Och så är det en som var typ en clown som brukade uppträda och sånt. En clown? Och sen var det tyvärr en polis som inte var så schysst. En polis? Men den sista skurken som vi letar efter... Vilken är det då? Min dotter har sagt att det är en Barbie-skurk. Jaha. Så kan du tänka efter någon tjej som... är lite som en Barbie. Är det något som du känner igen? Nej. Nej, okej. Okay. Men hon där borta då? Vet hon något? Jag frågar henne. Kom, polisen. Ja, det kan ni göra. Hallå, hej. Ja, men hej. Hej, vi kan fråga dig då. Känner du till någon sån här... någon tjej som är lite som en Barbie typ? Barbie? Ja, jag vet inte hur jag ska förklara. Barbie är väl samma som tjej, eller? Nej, det är det inte. Det är min dotter som säger att det är en Barbie-tjej. Alltså... Mm. Det är en skurk som vi letar efter faktiskt. Jag har sett någon liten... någon som är typ knäpp och är lite galen. Har jag typ sett. Okej, okay, ja, det galen, kan väl stämma. Galen tjej som är lite tok och sånt. Och inte riktigt som alla andra. Okej. Okay. Har jag sett här. Ja, okej, okay, vart har du sett henne då? Vi får testa. Det var det faktiskt länge sedan jag såg hon. Men vart var du såg henne då, när du såg henne? Jag har sett hon på något clown... disco typ. Och det kan ju stämma. Alltså clowndisco, då kan det ju vara något som clownen hade. Och de var ju kompanjoner. Alltså jag har sett hon fika. Fika? Ja. Men då, polisen, vi åker till Brooks Coffee. Okej. Okay. Ja, kom. Jag menar inte att hon är där nu. Men gud, nu har de stängt av den här vägen också. Men snälla. Hallå, vad håller du på med? Här får man inte åka. Men alltså, man måste kunna åka någonstans. Du kan ju inte stänga in hela polisstationen. Men det är vägbucklor i hela här. Det är inte tryggt att åka. Men hur ska polisen kunna åka förbi då? Ja, det är faktiskt väldigt farligt. Ni får faktiskt inte åka här. Jag är ledsen. Okej, då måste vi springa polisen. Men som tur är det inte så långt till Brooks Coffee. Vi springer dit nu då, kom. Ja, lycka till. Men... Ja, tack. Men säg till gärna innan så polisen kan flytta sina bilar. Och förresten, jag har min rast så jag kan gärna få följa med och fika. Ja, det får väl du göra om du vill. Ja. Kom nu, polisen. Ja, jag kommer. Okej, kom då. Vi går bort till Starbucks Coffee. Alltså, det bästa vore om hon var där, men annars kanske vi kan få något tips av den som jobbar där. Mm. Ska vi se. Vänta, jag kan inte se att det är någon där inne nu. Säg inte att det är stängt nu. Det vore så dålig timing. Det är öppet, man. Det är öppet här. Hej, hej. Hallå. Hej. Jaha, du var bara inte där. Nej, jag gick på toa. Okej. Ville ni
Nej, vi vill inte fika. Vill ni inte? Nej, vi hade några frågor bara. Mm. Det är så att vi letar efter en tjej som kanske brukar fika här. Ja, en tjej. Som en flicka säger, ser ut som en Barbie. Ja, och jag vet inte riktigt. Det är min dotter som säger att det är en Barbie-skurk. Så tänk dig typ en Barbie som är en skurk. Och så kanske att den är lite galen och sådär också. Känner du igen något på den beskrivningen? Alltså lite konstigt. Jag förstår att du känner det kanske. Ja, det är en Barbie-skurk. Ja. En skurk? Ja. Va? Alltså jag förstår att du kanske inte tänker, men någon som du tycker hade kunnat sett ut som en skurk kanske. Jag vet inte hur jag ska förklara. Vad är det? En skurk här? Ja, är det något du känner igen? Bra. Är det något du känner igen? Kom igen nu. Ja, men det har varit en Barbie-galen kvinna. Barbie-galen kvinna? Som har färgat håret hos frisören. Jaha, okej, det är någon som brukar gå till frisören. De hade ganska bråttom här. Okej, polisen. Till frisören. Vi springer vidare dit. Tack snälla för din hjälp. Men pappa, hej. Ja. Då får nog du gå själv, för jag är allergisk mot hårfärg. Okej, men ska vi mötas vid polisstationen sen då? Ja, det kan vi göra. Ja, men ta en fika här du då. Så möts vi där. Jag berättar vad jag sett då. Hejdå. Okej. Hej. Vidare mot frisören alltså. Okej, det känns ju lite läskigt att gå dit till frisören utan den där polisen ifall den där skurktjejen är där. Ska vi se. Men hej pappa, hej! Nej men hej Guri, hej, är du här också? Ja, alltså jag vet inte vad som har hänt här. Alltså det är... Vet du vad som har hänt med vägen? Det är ett jättestort mysterium. Vad ska du göra då? Jag håller på att leta efter en skurk, så jag ska precis in till frisören här. Jag skulle vilja färga mitt hår, men jag har ju inget hår. Nej, det har du ju inte. Så, men vi ses Guri, hej, det var kul att se dig. Tack, lycka till! Ja, hej då! Hej då! Okej, ska vi se. Här är ju frisören. Hej! Hallå! Hej! Det där ser ju inte ut som en skurk Barbie i alla fall. Jag har några frågor till dig, har du tid? Jag ska bara klippa klart han här. Ja men gud, är det inte du som håller på med vägarna här utanför? Jo, jag ville bara klippa håret lite. Okej. Okay. Ja, snälla, bara en minut frisören, snälla. Kan vi inte bara prata lite? Pausa lite. Men alltså, jag vill ju gärna bli klar. Gud, jag måste ju få prata med frisören. Alltså, de måste pausa det där. Och nu är någon på kö också. Oj. Ja. Hej och välkommen. Oj, är du färdigklippt nu? Ja, jag tror det. Snälla, det var jag som var på tur nu. Du gick bort från kön, så nu är faktiskt jag. Men jag står på kö, snälla. Vad ville du? Herregud. Ja. Jag ville måla naglarna här. Ja, då kan vi gå hitåt. Ja. Snälla frisören, kan jag bara få ställa några frågor innan du målar naglar på dig? Men vad är det du vill fråga? Ja, så här är det. Jag håller på med ett brottsfall. Det har ju försvunnit lite barn. Jag vet ingenting om något brottsfall. Ja, men du kanske vet en som du har klippt. Någon som ser ut som en skurk Barbie. Är det något som du känner igen? Nej, skurk Barbie. Ja, alltså jag förstår att det är jättekonstig förklaring. Men vet du hur hon ser ut? Nej, min dotter, det enda hon säger att det är en Barbie. Barbies typ. Och så vi vet ju att det är en skurk, så om du tänker något som är någon blandning mellan en Barbie och en skurk. Jättekonstig förklaring, jag vet, men de som du brukar klippa. Hejdå. Ja, hejdå. Okej, nu förlorar du kanske en kund. Mm, och det var ditt fel. Ja, förlåt. Ja, men hur tänker du då? Känner du igen någon skurk Barbie? Skurk. Faktiskt när jag tänker efter skurk Barbie. Liksom tröja, byxor eller typ lite lila kjol. Ja, och typ hörlurar med massa taggar. Ja, det låter ju så. Det skulle kunna vara rätt. Vita solglasögon med typ rött inuti. Ja, det skulle kunna vara rätt. Är det någon som brukar klippa så här? Ja. Har de berättat något var hon bor eller någonting då? Mamma! Jag har inte tid nu. Mamma. Är du klar här nu? Vadå klar här nu? Alltså, har du fått veta allt du vill? Nej, vet du någonstans var hon bor eller någonting? Furbovägen 7. Furbovägen 7, okej, tack snälla. Men 270 kronor. För då ska du ha pengar? Ja, för jag förlorade en kund. Okej då, jag får väl betala lite då. Så, 270? Ja. Okej. Det är en nagel. Tack snälla, vad ja, snällt. Tack själv, tack för informationen. Jag vill köpa lördagsgodis med pengarna. Ja. Sen. Okej, bra. Hej då. Vi fick bra information från den här frisören nu. Nu måste vi bara vänta på att polisen kommer tillbaka då. Han skulle väl bara ta en fika. Hoppas han skyndar sig nu. Hej.
Nej men hej, men du var väl frisörens son? Nej men ja, men jag brukar springa runt och busa och så. Ja men vet du ska inte springa runt här. Det är byggarbetsplats där ute. Och det här är en polisstation. Hej polisen. Hej hej lilla blöd. Hej Bertil. Aj, varför slår du? Åh gud, den där ungen var verkligen jobbig. Okej, jag fick jättebra information från frisören. Sörbovägen 7 var det på tydligen. Där skulle det finnas någon som skulle kunna vara den där skurken. Ja, ska vi åka dit? Ja, vi gör det. Kom. Stopp! Gud, vad de håller på. Just det, vi kan inte åka med bilarna. Nej, men jag har parkerat en bil här utanför. Okej, det är bra. Vart? Mm. Vilken sida? Här? Jag kan gå och hämta den. Ja, bra. Eller den här kan man ju också ta och åka mellan där. Okej, det är bra. Men där får vi inte plats med alla. Men vänta, kan vi kan kanske åka mellan med din bil om vi åker försiktigt. Den är inte så smidig. Ja, kör där förbi den där vita. Så testar vi. Det gick. Ja, bra, det gick. Okej, Sörbovägen 7 vart då? Vart ligger det? Alltså, jag är lite osäker. Okej, men vet du var den där vägen är någonstans, eller? Ja, det vet jag. Oj, akta, nu krockar du nästan med en bil. Oj. Oj, kör du på fel sida av vägen? Nej, det är han som gör. Oj, oj, oj. Okej, här är ett stort kvarter. Där står det Sörbovägen. Ja, just det, Sörbovägen. Perfekt. Bra. Okej. Ska vi se, här är ett då. Två. Nej, tre är det där. Är det där tre? Okej. Fyra, fem, sex, sju. Okej, det måste vara det där huset då. Det där ser lite lyxigt ut. Och här är ett hus som ska byggas. Ja. Ska vi se hur det här går då. Ja, vi får väl gå upp och plinga på då, helt enkelt. Okay. Är du redo? Undra om hon är här hemma. Är du redo för det här då. Nu? Eller vänta. Alltså, jag provar att plinga på en gång till då. Oj, där är hon. Hej! Hej! Vilka är ni? Jag heter Pappa Hej och det här är en polis från Brookhaves polisstation. Och varför plingar ni så tidigt på morgonen? Du är faktiskt misstänkt för ett brott. Alltså vi vet inte om du, men vi vill att du följer med till stationen i alla fall. Vad pratar ni om nu? Jag orkar inte mer det här. Det är min helgdag. Ja, men du får faktiskt följa med till våran polisbil där nere. Men hörni, ni kan väl vara lite schyssta. Nej, vi kan inte vara schyssta. Det är barn i Brookhaven som har försvunnit och du är misstänkt för det här brottet. Men det är ju inte jag. Ja, nej men det får vi avgöra nere på stationen. Jag går och sätter mig i bilen. Kom polisen. Bra. Okej, nu har vi henne också. Hallå, vart ska ni? Ja, städa på du bara. Hon kanske kommer tillbaka. Okej. Kör nu. Okej, du är misstänkt för det här brottet i alla fall. Vi är inte säkra på om det är du, men min dotter kommer kunna känna igen dig om det är du. Det är ju inte jag. Ja, vi får se. Vi får se vad som händer. Så parkera här polisen så går vi och sätter henne också i cellen då. Sen får vi förhöra henne. Ja. Så. Okej, jag går och hämtar min dotter hemma för hon kommer känna igen om det är rätt skurktjej, okej? Okay? Så sätt henne i förhörsrummet så länge. Ja. Ja, det är bra. Vi ses snart. Ja. Okej, det är tur att min lägenhet är så nära polisstationen. Okej, nu måste jag gå upp och säga till Felicia och Frans. Alltså, de kommer ju känna igen om det där är skurken, hoppas i alla fall. Hej Frans, hej Felicia. Hej. Hej. Hej pappa. Hej, men vad är den där polisen som skulle passa er? Han gick iväg! Där är den där ankan! Åh, gud. Ja, men strunt i den. Pappa, hur gick det med skurkarna? Ja, det har gått bra. Vi har lyckats fånga alla, tror vi. Men ni måste hjälpa oss att se så att den sista är rätt skurk. Mm, tack. Ja, följ med mig till stationen då. Kom. Vi följer med, pappa. Ja, det är bra. Kom då. Kom då. Mm. Akta, gå inte där, Frans, gå inte där de håller på att bygga. Gå runt. Oj. Hon skulle sitta inne i förhörsrummet, sa polisen. Okay. Och kolla, där står clownskurken. Jag hoppas hon är här nu då. Men, där är hon. Vem är det där? Vad, känner du inte igen henne? Jag känner inte igen hon. Det där är väl ingen skurk, det är bara en tjej. Men den där skurken, den hade tofsar sådär. Och hade sån kropp och hade sånt ansikte. Okej, men du säger att du inte känner igen henne, Felicia. Men alltså, den hade inte hörluran och glasögon. Det där är inte hon, pappa, hej. Nej, men jag, det,
Men jag känner lite igen. Jag sa ju att jag inte var oskyldig. Kan jag bara få gå hem och vila nu? Men alltså, är ni säkra? Felicia, är du säker att du inte känner igen henne? Du säger att du känner igen henne lite, Frans, eller? Jag är inte säker. Nej, hon är inte skurken. Men det vet vi ju inte riktigt. Ja, men vi får släppa henne. Om ni inte känner igen henne och inte är säkra på det, då får vi ju släppa henne. Snälla, att jag får gå så himla skönt. Ja, jag ber om ursäkt för att vi tog dig då. Tack, hej då. Okej. Nej, vänta lite. Hon ska inte gå fri om vi får sitta i fängelse. Pappa, hej, kom hit. Vad är det, clownen? Vad vill du för något? Alltså, den där tjejen som du har tagit, det är hon som är skurken. Testa att sätta på henne hörlurar. Ett par hörlurar med taggar. Då kommer dina barn känna igen henne. Och ett par solglasögon. Va? Är du säker på det? Ja, men då måste vi testa det. Ja, jag måste springa och stoppa henne. Vänta. Vänta, stopp, du! Stick inte. Va, har hon hunnit stucka från polisstationen redan? Frans, kom. Men pappa. Kom fort, Frans. Pappa, ska jag hämta polisen så kan han följa med? Nej, nej, vi åker bara vi. Alltså, vi har inte tid med det. Vi måste hitta henne. Kom. Nej, Frans, hoppa av den där. Nej, det är din. Du är galen. Förlåt. Kom, hoppa in i den här bilen. Men det är polisens bil. Ja, men det gör inget. Sitta bak nu, Felicia. Vi måste göra det här fort nu. Men gud, hon får inte hinna sticka. Du kan få böter, pappa. Ja, men det gör ingenting. Du kan hamna i fängelset. Det gör ingenting. Vi måste stoppa de här skurkarna nu innan fler barn i Brooklyn försvinner. Ska vi se om jag hittar en sväng. Ja, bra. Bra, jag hittade direkt. Ska vi se, här är det. Okej. Barn, ni sitter här och väntar i bilen. Ni går ingenstans, lova det. Okej. Okej, jag går upp och plingar på. Hon sitter där i soffan. Vad vill du? Ja, öppna dörren. Kan du gå och ta på dig ett par hörlurar med taggar och ett par solglasögon? Har du det hemma? Kanske, jag kan kolla. Ja, gör det. Okej, nu ska vi se om det här funkar, om de känner igen henne nu. Nu då? Ja, det där blir nog rätt. Kom igen, följ med mig. Vad är det för? Var ska vi? Nej, följ med mig igen. Du måste tillbaka till polisstation. Det är ingen fara. Det är liksom inget konstigt eller så. Ska jag hamna i fängelse? Nej då. Det är bara en annan grej. Kom. Lovar du? Jag kan inte lova saker. Men kom bara. Kom nu. Kommer jag hamna i fängelse? Kom nu. Hoppa bak här. Du får sitta bak bredvid min dotter Felicia. Okej, nu kör vi. Så, hoppa av nu. Kom. Hoppa av. Pappa, ja? Får jag börja gå hem? Nej, du får inte gå hem. Alltså, den här tjejen som satt sig i bilen. Känner du igen henne någonting nu? Men jag kan väl bara få gå hem. Ludde kan väl prata. Jag måste kissa. Du kan kissa inne på polisstation. Spring in där, okay. Du. Okej, vänta. Jag skyndar mig. Så, hoppa ur bilen nu. Varför? Gör det bara. Kom nu. Okej, jag kommer. Så, gå in i förhörsrummet igen. Okej. Kom, Frans. Du får hänga med in. Felicia! Jag sitter på toa! Okej, kom sen då. Okej, Frans. Känner du igen henne nu? Det är hon! Va? Det är hon! Är det du? Har du tagit min bil? Ja, förlåt att jag tog den. Jag var tvungen att hämta henne. Alltså, Frans känner igen henne. Det är hon som är skurken. Det är hon! Nej, det är inte jag. Sätt den i fängelset, polisen. Men vi är inte säkra. Ja, vänta, jag hämtar Felicia så kan hon också kolla om hon... Felicia! Hej! Kom in och se om du känner igen henne nu. Känner du igen henne? Lite på glasögonen och hörlurarna och på håret, men inte på kläderna. Nej, men hon har ju en pyjamas på sig, men känner du igen ansiktet och så? Ja, jag tror det. Ja, jag känner igen den helt. Okej, bra. Ja, jag känner nog igen hon. Okej, bra. Men då ska jag be polisen sätta henne i cellen då. Vad tog han vägen? Ska jag gå och hämta han? Ja, gör det. Hämta polisen. Okej, du väntar här. Nu kommer du sätta sin cell här, för det är du som har gjort de här brotten. Men hur kan du veta det? Ja, men de känner igen dig, barnen. Ja, men ni kan ju inte lita på barn. Jo, det kan vi visst göra. Det är ju de som har varit fångade av dig och dina skurkkompisar. Men jag har en sista fråga också innan vi sätter dig i cellen. Vart är Frans pappa någonstans? Ja, den här pojken här. Vart är hans pappa? Det vet faktiskt inte jag. Va, är det inte ni som har tagit honom? Jag vet inte vart han är.
Okej. Hallå? Ja, bra. Kan du ta med henne till cellen? Barnen identifierade henne. Det är hon som är skurken. Absolut. Du får gå till cellen genast. Okej, jag vaktar så hon inte springer iväg. Bra. Okej. Frans, kom. Vi går. Vi ska hitta din pappa också. Kom. Nu stannar du där. Hejdå. Och vad är Felicia nu då? Felicia? Hon springer iväg hela tiden. Jag måste bara gå på toa. Du håller koll på skurkarna va, polisen? Jag måste bara hitta Felicia också. Jag kan leta här inne. Hon kanske har gömt sig. Okej. Felicia? Vart är du, gumman? Åh, säg inte att hon är borta nu igen. Felicia? Hej, pappa! Hej. Okej, nu måste du bara vänta på Frans. Han skulle på toa. Pappa? Ja. Polisen? Bra, Frans, kom. Ja. Polisen sa till mig. Vadå? Att jag skulle våga helikopter. Nej, inte nu, gumman. Det har varit alldeles för mycket. Gud, vad bra. Nu är de klara med det mesta av byggarbetet. Mm. Kom. Men han sa det till mig. Ja, fast inte nu. Kom, ni... Vi måste ta det lite lugnt nu. Nu är skurkarna tagna. Kom, Frans. Men vi måste hitta din papp. Kom, barn. Ni får gå in här. Så sätt dig och ta det lite lugnt, Frans. Alltså, din pappa kommer komma tillbaka också. Okej, jag går ut och letar efter din pappa nu, Frans. Okej, undrar var han är någonstans nu då. Vart ska jag börja leta ens? Om det inte är de skurkarna, vem kan det vara då? Bort gör du nu. Va? Nej, va? Hallå, stanna. Nej, stanna. Gud, det var den där ankan. Nej, alltså det är Frans pappa. Aj. Hej, hur mår du? Kan du gå? Kom upp. Frans. Gud, vad är det här för något? Frans upp i min lägenhet. Kom. Hur mår du? Var har du varit? Var det den där ankan som tog dig? Det var hemskt. Den där ankan. Okej, kom. Frans och Felicia är här inne. Kom. Ja. Okej. Och nu är Frans pappa tillbaka också. Det betyder att vi har hittat alla som var försvunna. Och dessutom har vi fångat alla skurkarna. Videon och äventyret slutade lyckligt. Och vi ses i nästa äventyr. Tack för att ni tittade. Hej då. Hej då, hörni. Hej då! Och vad är ankskurken här också?